Det här ljudet heter A76, Velocity Slap, och det är ett vanligt basljud när man spelar svagt, och när man tar i med velocity då blir det slap bass. Så här låter det. Och slottet har en slap bas. Som är mycket velocity-känslig. Det här 81 är velocity-värdet. Det är en piano envelope på både släppbas och vanlig bas. Diskantfiltret är identiskt också på båda kanalerna. Ingen detune och det är inget automatiskt vibrato heller. Däremot kan man göra vibrato om man tar på modhjulet. Oktaven är sänkt. En oktav på båda. Panorering mitten. Byter och lyssnar på andra kanalen. Den är alltid jämnstark. Och det beror på det här velocity-värdet. Det här ljudet heter A80 Quarks. Och det är ett sprött FM-pianoljud. Så häftig bas kanske, ja, eller var den häftig, den var lite modern. Högsta diskanten låter så här. Det är glittrande. Detune 12 cent, 12 hundradelar, och det är försening mellan ljuden. Så kanal 2 börjar 300 delar senare. Neroktaverat, för ljudet i sig är så ljus, så då har man tagit ner en oktav här på båda kanalerna. Och det är panorerat och ljuden heter VS102, VS48. Diskantfiltret är som en skidbacke och amplitudfiltret har mjukat upp attacken här. Åtminstone på första här kanal 1 och lutar attacken, men i kanal 2 så är den faktiskt helt rak, attack time 0. Så då kommer den som är lite senare, kommer in lite hårdare. Det var nog en smart grej. Hur låter det? Vi ska lyssna utan effekter. Möjligt att det blir en viss härlig attack av det. Om vi lyssnar på ljuden var för sig. Det är VS102. Det är bara övertoner, ingen grundton. Mycket märkligt. Och ljudet på andra kanalen. Ja, det var märkliga ljud, men tillsammans låter det fint. Det här ljudet heter A86 Big Mini. Det låter som en minimog. Lyssna. Bäst i basen och mellanregistret. Diskanten funkar inte riktigt med samplingarna här. Ett som heter Mini 1A, Minimoog kanske då, 1A, något typiskt Minimoog-ljud. Och 351 Mini Bass, kan det vara Minimoog Bas. Man har slagit ihop dem och det blir fett och fint. Det är centrerat i panoreringen. Det kan man misstänka då att det är ett basljud man har tänkt sig, för man brukar sällan panorera
basar, man vill ha dem centrerade. Det är detune 7 hundradelars halvton. Och det är en fas, en slags equalizing som är rätt så subtil. Det brukar sällan göra stor skillnad. Och det är inget automatiskt vibrato för det står intensitet 0. Däremot kan joysticken dra igång vibratot som vi hörde. Och envelopen på diskanten är som en skidbacke. Den skär mer på första ljudet än det gör på det andra. Och envelopen på amplituden är lite subtil, skär ner lite grann i volymen för att få mer lite piano feeling kanske. Och här är en lite speciell kurva jag inte har sett förut på VDA2. Den ska vi lyssna på extra sen. Vi tar bort effekterna, rumseko och det ett chorus, och så lyssnar vi på ljudet först utan effekt. Och så tar vi ett ljud i taget, mini 1A. Lite nasalt ljud faktiskt. Och så tar vi den andra kanalen. Också nasal faktiskt, men de kompletterar varann. Också ett litet fuktig attack på den här minibas. Boit, boit, ett litet wow, twit, twit, twit. Twat, twat, twat. Och den hade som sagt en lite speciell amplitudenvelop här. Som kommer ner här. Men jag överdriver den, ska vi se vad som händer. Händer nästan ingenting. Det var intressant. Om jag ökar upp den. Nej, det var inte så stor skillnad. Det är inte allt som är lätt att förstå här i världen. Det här ljudet heter A91, det är det sista ljudet. Big Organ, det är en glad orgel. Ett glatt orgelljud, en glädjeorgel med Leslie Chorus. Det är två olika orgelljud som är kombinerade. DVGS Organ 1 och Organ 2, loopljud utan attack. Och man har lagt en diskant envelop på första ljudet som är en liten höjning i starten. Och på ljud 2 har man lagt en tydligare push där för att få lite diskant i början. Annars är amplitudenveloppen är helt som en tegelsten på båda ljuden, typiskt orgel. Detune 7 cent, så det borde svaja lite grann. Och automatiskt vibrato finns med 4. Intensitet 4, så det kommer svaja lite grann oavsett vad jag gör. Det är centrerat, panorerat, samma volym, oktav är en oktav djupare än normalt, så det är lite mer djup här i omfånget eller i registret. Och vi provspelar lite, och det är Leslie Chorus här borta, så det blir kul. Vibratokontrollen, det är lite långt. Okej, så lät den. Det var väl inget jag hade glömt där.